Hej, jag heter Julia och jag vill gärna bli professor. Anledningen till att jag vill bli det är att man får forska innan i det ämnet man ska lära. Och det vill jag gärna göra, då är det inte mer som andra jobb. Då måste man ta sig en massa ämnen som man kanske inte ser jätteroliga. Jag är nationalekonom och jag har ett specialområde. Jag har en professur i ett specialområde som heter utvecklingsekonomi. Jag var 40 när jag blev professor här 1987. Det är ingen som bestämmer vad jag ska forska över, utan det bestämmer jag själv. Så om jag hittar någonting som jag tycker är kul, då sätter jag igång och jobbar med det. Och sen kan man ju då försöka få det finansierat externt. Man kan ansöka om forskningsanslag så att man får till resor och litteratur man behöver köpa. I mitt fall så är ju resorna ofta dyra. För jag håller på med länder som ligger långt borta. Jag håller på med Haiti, Östtimor. Det är ju ända borta vid Australien. Det är ju inte direkt billigt att åka dit, utan då måste man ju ha pengar så att man klarar av. Ja, fördelarna är ju framförallt att man gör vad man vill och att man på ett sätt arbetar för sig själv. Det är lite grann som att skriva en roman eller att måla en tavla. Det viktigaste är ju egentligen att man forskar. Man försöker skapa ny kunskap. Man försöker utreda ett problem. Och då måste man skriva, då måste man publicera sina resultat, antingen i tidskriftsartiklar eller så skriver man böcker eller så gör man någonting annat. Sen det andra man gör, det är att man undervisar. Man bestämmer ju i princip själv hur mycket tid man har. Jag är ju inte bunden på arbetsplatsen mer än om jag ska undervisa eller jag har något möte. Sen kan jag disponera min tid helt och hållet som jag vill, så det är ju också en fördel. Jag måste inte vara här klockan 8 på morgonen och jobba om jag inte vill det. Men sen är det ju också det att håller man på med någonting som är roligt så blir det ju ofta lite längre arbetsdagar. Det är inte det att man släpper någonting klockan 5 precis och går hem kanske, utan ibland, eller ganska ofta ska jag säga, så jobbar jag hemma också på kvällarna när jag är inne i någonting som jag tycker är kul.